Där. Hej Jim och Micke. Hej. Gud vad kul att ni är här. Tack. Jag är så glad för det här. Det här är första tillfället att fira i Exportsnack Stockholm Global AB, höll jag på att säga. För ni kommer från Häxan AB. Och det ska bli så kul att höra mer om er resa och hur ni ska ta varumärket som vi alla känner igen. Hur vi ska flyga vidare. Hur ni ska flyga vidare. En magisk flygtur ska det bli, eller hur? Och är. Men jag ska först börja med att säga att Julia Martinsson heter jag. Vi känner varandra lite som tidigare. Jag jobbar med affärsutveckling på Almi som är en av de aktörerna som är med i Stockholm Global. Men jag tänkte faktiskt inte berätta så mycket om Stockholm Global, varken för er eller för er som är med här. Utan man får gå med i LinkedIn-gruppen där vi lägger ut information om allting som händer hos de här aktörerna och som vi gör i Stockholm Global tillsammans. Jättebra initiativ såklart ska jag säga att det är. Så fyra tillfällen som sagt var under hösten fram till jul här kommer vi ha i det här och ni är först ut. Vilken ära. Ja, det är det faktiskt. Ja. Och vi har piffat här i vår fina studio och vi liksom är väldigt, väldigt taggade. Första tillfället som sagt var så att lite nervös tycker jag att det är ändå. Vi vill ju att det här ska bli asbra. Kommer bli jättebra. Micke, vem är du? Mikael Södlind, jag är vd på Häxan och var med tillsammans och startade företaget för snart 2 år sedan. Och jag har varit entreprenör hela mitt liv och aldrig haft något jobb egentligen och alltid jobbat med varor som har gått på export i Sverige. Så att, och vad är Häxan? Häxan är ett urgammalt svenskt varumärke. Som började för 1913 som håller på med silver och putsmedel. Som vi har förnyat i 2020 och 2022 som är ett hållbart rengöringsmedel som vi har liksom försöker bygga upp. Jag kommer ju låtsas att jag inte vet någonting ibland för att det liksom ska bli nyfikna frågor. Jag putsade en massa grejer när jag var liten till min mamma liksom inför jul och så. Ganska roligt är Häxan är ju liksom, har ju funnits i svenska hemmet sedan början på 1900-talet och det är liksom ett varumärke som alla känner igen lika igenkännbart som solstickan, ögonkaka och så vidare. Men det varumärket hade fallit i glömska. Och så lyckades jag och Jim, eller Häxan hittade oss kan vi väl säga, kom flygande till oss och så har vi liksom förnyat henne. Och nu ska vi inte göra våld på Häxan här heller utan vi gör det liksom att förvalta henne väl. Men du Jim, vem är du innan vem vi bara svävar in? Jim Rosengren och jag jobbar som försäljningsansvarig på Häxan där. Har jobbat i 20 års tid med snabbrörliga konsumentprodukter och framförallt de sista 10 väldigt mycket med export och etablering utomlands där. Okej. Okay. Snabbrörliga produkter. Precis. Är det? Ja. Det är definitivt Häxans produkter. De är jävligt snabba. Det kommer bli lite fula ord här ibland också. Ja, men gud vad spännande. Man vill ju veta mycket mer om er bakgrund också. Men vi kommer ju foka på just Häxan och ut i världen idag. Lovisa är ju inte här med oss, men ska vi nämna henne också? Lite snabbis, eller ska vi hoppa över? Vi har en grundar, vi är 4 stycken personer som har grundat bolaget. Jag jobbar som vd i Jim som har hela det säljansvaret. Liksom. Och sedan har vi Lena som jobbar med e-handeln. Och sen Lovisa som är bosswitch i gänget egentligen. Hon är den som kreativa ordrar skulle jag säga. Som får ihop det varumärkesstrategi och kampanjer och hela allt det som man behöver få till. Så vi är 4 personer som startat bolaget idag. Ta kakor där, de är lite specialgröna för att det ska kännas lite häxigt också. Ja, men okej, det här anrika gammeldagsa varumärket som vi då alla känner till. Har ni lite historia runt det? Berätta. Ja, absolut, det är ju så mycket vi är inne på, det är ju ett fantastiskt varumärke över 100 år på marknaden. Och framförallt det som tilltalade oss när vi förvärvade varumärket för dryga 2 år sedan, det var ju att dels är det ett väldigt bortglömt varumärke. Vi ser i många aspekter att det är ett kulturarv. Ett väldigt emotionellt varumärke hos många av konsumenterna idag. Där. Men framförallt så har det en väldigt, väldigt rolig historia. Där bakgrunden är att det är liksom en galen forskare som utvecklar kemtekniska produkter under början av 1900-talet. Och adderar väldigt mycket marknadsföring som han på den tiden var väldigt, man kan säga, influerad av USA. Så ganska nydanande liksom i... Precis, nybanande. Precis, så startade då Tomtens tekniska fabrik och därmed grundade 3 varumärken, Tomten, Häxan och Trollet. Coolt.
Okej. Okay. Ja, du har en ganska rolig historia. Varför han har fångat upp de här nya namnen. Jimmy är fantastisk på att berätta den här historien. Jag kommer aldrig ihåg, eller jag får aldrig ihåg allting. Är det du som har skrivit allt på webbsidan? Ja. Ja. Det är jätteroligt språk där. Alltså det är värt att gå in och kolla på Häxans webbsida. För det är, man blir bara förtrollad bara av liksom språket där. Det är absolut fantastiskt. Vi har, som är copy. Vi har jobbat jättemycket på språk. Mm, det märks tydligt. Ja, men du gillar ord. Eller vad var det du sa? Att Jim, du... Nej, men Jim kan de där, alltså storyn just att han liksom, man var... Nu får du ta den med. Det är din story, man har ju sina roller i företaget. Varför de heter just Tomten, Häxan och Trollet var ju att Alexander Lagerman som grundade bolaget, han blev väldigt inspirerad av Bröderna Grimms sagor, som hans mamma berättade för när han växte upp. Och han tog med sig in det i vuxenlivet och använde det i sin marknadsföring och positionerade de här produkterna ut mot konsumenter, vilket var väldigt unikt på början av 1900-talet. Ja, det är otroligt kommunikativt. Och sen är det väldigt intressant att han liksom då, några varumärken som andra känner till, som man kan känna till, är ju liksom att han uppfann eller var den som lanserade Tomtebloss. Exakt. Är det så sant? Ja. Kom så, över från Tomtens tekniska fabrik. Kan du inte få mer om också i köpet? Och sen hade han liksom en tvål och ett tvättpulver som hette Trolltvål. Och det är också så här episkt. Och sen hade han Tomtebrus. Läskpulver. Just det. Så mycket roliga uppfinningar kom från den här göteborgaren. Ja, och så hittade Häxan er. Hur sjutton gick det till? Häxan hittade oss under pandemi. Och det hade liksom helt förvirrat sig till en av de stora aktörerna i Tyskland som jobbar internationellt med många internationella varumärken. Så tyskt var det då? Ja, ägt tyskarna som inte stort sånt här varumärke, som inte visste vad de skulle göra med det. Mm. Och där, efter att ha spenderat en del tid i USA, bott i USA med Lovisa, så var man ju ganska inkörd på hållbara rengöringsmedel. Mm. Och att rengöringsmedel behöver inte vara så fula, utan det finns liksom snyggare, de luktar gott, de ser bra ut och de är liksom inte skadliga för dig eller planeten. De är duktiga på det där. Mycket duktiga. Mm. Och sen framförallt att det finns en köpkraft, att konsumenten är nog mer medveten om vad det är i rengöringsmedel. Mm. Okay. Så tittar man lite på rengöringsbranschen då, så tänkte vi så här, det kan ju liksom inte vara så att man kan köpa en fönsterputs som kostar mindre än en Loka-flaska. Mm. Någonting måste vara liksom galet i det. Så man är mer medveten där. Ja. Mm. Och liksom att det är så här, vad gör att man kan köpa rengöringsmedel som är billigare än Loka, tänker du då? Så här, då vad är det i dem? Vart produceras det? Liksom, hur fungerar det faktiskt? För det är ju inte möjligt egentligen. Det här finns ju ett jättegap. Tittar man till exempel så vad man äter eller dricker, har ju slutkonsumenten blivit väldigt, väldigt medveten vad man ska göra för att ta hand om sin hälsa, öka livsstilen och så vidare. Mm. Men med rengöringsmedel så är det helt bortglömt. Mm. Utan det är egentligen bara tillgänglighet och pris som har styrt det här. Mm. Det blundar vi bara. Precis. Mm. Och det är liksom så länge det kostar de här 19-29 kronor, men hade konsumenten riktigt vetat vad de här produkterna innehåller, det är ju både skadligt för miljön och personen i fråga. Man brukar ju på de här produkterna. Den hjälpen kommer hem, då blundar man bara. Vad är det som används då? Och det är ju där vårt jobb, framförallt med Häxan Anno 2022, är ju att vi vill ta in, man kan säga, rengöringsprodukter i nuet. Hur gör man det hållbart? Hur gör man det klimatsmart? Hur gör man det miljövänligt, både mot jord och individen? Och sen, eftersom vi har en bakgrund i modebranschen, så var man ju väldigt het kring Häxan, för att en rengöringsprodukt är ju inte någonting du behöver förnya varje säsong. Du behöver inte ta fram en ny kollektion och så vidare. Mm. Så det var så här, oj, du har ju inte en säsong som går ur tiden, som inte blir mode. Nej. Så att det är ju liksom en väldigt tacksam produkt att sälja. Den har liksom väldigt lång hållbarhet, det är inte mat, det är dagligvaruhandeln, så den har väldigt, väldigt många attribut. Mm. Och återigen, man går in och kollar webbsidan, liksom så här, det ska nästan bli ritualaktigt. Man ska nästan se det som en ritual och städa själv och tycka att det är härligt och meditativt. Ja, men det var väl där vårt arbete kom in, att okej, nu har vi det här varumärket. Vad kan man göra med varumärket? Hur kan man liksom bygga en hel värld runt omkring det? Och så börjar man tänka efter lite djupare så här, städning. Okej, när jag städar, hur mår jag? Ofta när man städar så mår man dåligt. Städar man, får man ordning på allting, så börjar man må bättre. Och det börjar bli liksom en inre resa. Och en inre resa, lite magi, passade så otroligt väl med Häxan. Ja, när man börjar tänka så går det ju verkligen hand i hand. Ja. Verkligen. Mm.
Bra. Jag kan prata hur länge som helst om det här. Men vi är här för att prata export, eller hur? Som helst. Det är deras liksom lugna stund. Det är när man får gå hem och städa. Liksom ja. Ingen stör än. Liksom. Det är, och det är just det, städning är ju en ritual för väldigt många. Och sen råkar det ligga i tiden att folk hade spenderat väldigt mycket tid hemma. Så hemmet var viktigt. Man ville städa sina saker. Och sen det här med att återbruka sina saker och ting. Liksom, vi ska inte slänga våra grejer. Och fylla på som ni är. Liksom. Ja, man kan gå in i er shop på Götgatan och fylla på sina flaskor, absolut. Eller hur? Mm. Det ligger ju väldigt mycket nu också det här som vi pratar om ritualer med. Man kan hitta egna städprodukter. Mm. Så mycket universallösningar och ekologiska städprodukter med etika bikarbonat till exempel. Mm. Det är ju en väldigt stor efterfrågan på just nu. Mm. Så jag tror att hälften av lyssnarna blir uttråkade av vår städsnack nu. Nej. Vi går på djupet här. Det är så skönt när ingen avbryter henne. Eller. Vi kan bara nörda ner oss totalt. Mm. Men det blir mer smak sen på resten av resan. Mm. Men precis, vilka marknader tror ni att ni kommer liksom gå in först i, eller är planen att ni går in först i? Tittar man så här, Sverige är ju vår initiala marknad där vi har arvet, men det finns ju även en koppling till exempel till den nordiska marknaden som Danmark, Norge, Finland. Varumärket har faktiskt funnits där. Så att det ligger ganska nära till hands när vi har satt liksom receptet och hur vi ska jobba, via vilka kanaler, vilka kunder. Då kommer Norden ligga ganska nära till hands där. Därefter är det ju i marknader som framförallt, jag skulle säga Tyskland och USA som har kommit väldigt långt med det ekologiska och hållbara rengöringsprodukter. Mm. Generellt sett, det är en jättestor, man kan se efterfrågan på de produkterna där. Mm. Så att Centraleuropa är efter Norden. Mm. Och sen kan man inte sluta drömma om liksom, från det vi har gjort tidigare, att man kan verkligen se vårt koncept fungera på den asiatiska marknaden. Mm. Liksom, om man kopplar ihop lite magi, lite städ. Och, så att, liksom, det är ju självklart ett mål. Och varför just Asien? För att du tänker att där är man superren? Alltså vad är det som du går igång på med? Nej, konceptuellt så är ju de väldigt starka i liksom Korea, Japan, Kina. Liksom, att man har väldigt mycket mål. Man är duktig på att bygga koncept och konsumenten är mottaglig för koncept. Liksom, och speciellt så här lite exotiska koncept som det skulle bli. Mm. Exakt. Mm. Skandinaviska koncept är väldigt återvärda i Asien. Mm. Så där har man mycket att vinna på. Ja. Liksom, vad skandinavisk marknad. Och sen tror jag som är mycket av det man gör så handlar det ju, det är klart att man kan sätta sig och kolla på siffrorna och vad är den absolut mest optimala marknaden, men sen handlar det om också vad man tycker är roligt att åka någonstans. Precis. Därför ska det finnas glädje med att exportera. Det är ju inte bara export liksom, det vi gör, och det är inte bara liksom, jobb, utan det måste vara förknippat med någonting roligt. Mm. Då orkar man hur mycket som helst, eller hur? Ja. För om vi ändå liksom så här, ni köpte det när då? 2020. Mm. 2 år sedan. Och nu är vi i september 2020. Inte 2023 utan 2022. Så det har inte gått så lång tid ändå. Det tog ett år för oss att utveckla, alltså köpa, utveckla varumärket, städa upp, få certifieringar och liksom göra om det som vi vill. Eller liksom ta grundkonceptet, göra om det, addera produkter. Mm. Så vi lanserade förra året 2021. Mm. Så tittar vi på tidslinjen nu så har ni liksom, vilka länder är ni nu? Nu är vi i Sverige. Bara Sverige än så länge. Och vi lanserade som mer eller mindre i augusti förra året. Ja, precis. Och vad ser ni framöver? Vad ser ni framåt här? Liksom, hur kommer det se ut kommande 3 år? Jag tror att vi behöver snickra på vår egen marknad till hösten 2023. Mm. Och att man har möjlighet att komma ut internationellt januari 2024. Mm. Mm. Det skulle vara fullt rimligt. Och sen kan man ha testat det i Skandinavien redan under nästa höst. Men en annan marknad utanför Skandinavien. Och det är ju framförallt vad det är som tar tid, är ju samspelet mellan en fysisk butik, återförsäljare och e-handel. Mm. Och hitta den här optimala kombinationen. För det är det ni ska göra. Precis, det är ju det vi har på pilot i Sverige och testar just nu. Och sen ska ju detta anpassas med lokala behov. Man ska inte underskatta de lokala behoven i respektive land för att hitta den rätta strategin för de här länderna. Och det är ju fantastiskt att det finns ett gäng aktörer som kommer hjälpa er på vägen, eller hur? Absolut. Som är med i det här Stockholm Globen. Precis. Hur mycket har ni använt er hittills av offentliga aktörer eller byråer för den sakens skull, av andra som har stöttat er som inte är ett core team? Vi har inte jobbat, vi har gjort faktiskt det mesta i vår lilla grupp själva. Vi är så sammankörda, vi har jobbat så många år tillsammans med olika projekt så att vi jobbar mer med frilansare har vi jobbat. Mm. Och sen har ju liksom inte exporten dragit igång och där får vi se var vi hamnar. Mm. Mm. Vad tror ni att ni kommer vara mest, eller vad kommer vara svårast, tror ni? Jag tror att det som är svårast är att
en av de sakerna är ju certifieringar. Därför det var ju en av de saker som var svårast i Sverige. Liksom hur, vilka certifieringar gäller och vilka krav gäller. Och alla, alla länder har olika krav. Mm. En av våra grejer är ju att vi producerade i Sverige idag. Mm. Och det betyder att om vi går till Tyskland, ska vi ta och producera till Sverige eller ska vi producera i Tyskland? Mm. Och då är det liksom så här, okej, det kan nog bättre att man producerar det i Tyskland. Och då behöver vi hitta en partner där. Och liksom, det är nya ansökningar, det är en ny produkt. Ja, så att rigga lokal, efter lokala förutsättningar. Precis, och just lokalproduktion är ju A och O när vi gör det här konceptet. Det är därför vi valde att flytta fram all produktion med Häxan till Sverige till exempel. Mm. På samma sätt måste vi tänka i Tyskland till exempel. Den andra utmaningen vi har framför oss är självklart varumärket, för att vi har en väldigt hög varumärkesigenkänningsgrad i Sverige och till och med i Norden skulle jag vilja säga. Men det kommer komma till sin spets framförallt till när vi går ner i Centraleuropa till exempel, där de inte har sett eller hört talas om Häxan istället. Så där vad kommer hända då? Jag tror att Häxan är en internationell symbol. Den är ju liksom välkänd, så att liksom själva symbolen känns ju igen. Och den står för väldigt mycket. Den har liksom varit negativ förut och blivit väldigt positiv idag. Liksom att en häxa är ju liksom fri och kan sitta och ha kunskap. Och en häxa delar ju gärna sin kunskap. Mm. Så att där är det någonting som jag tror är väldigt mycket mer förknippat med den målgruppen vi riktar oss till, än vad till exempel en man som står och spänner musklerna på ett varumärke. Just det, massa. Nej, men vi pratar inte varumärken. Men att de är liksom väldigt förknippade, de är gamla, de är väldigt maskulina, de är väldigt liksom... när du tar en sån flaska så får du ingen samhörighet med varumärket. Medan en konsument idag som tar Häxan och kan tänka till med den här städritualen och du har ett litet annat tänk runt omkring, kan få en bättre varumärkeskoppling. Och när du säger så här, ja men en häxa vill ju dela med sig, säger du, som att det vore självklart. Men alla vet ju inte den här historiken runt Häxan och vad det står för. Är det mycket av det också? Att det liksom ska... kommer självklart vara väldigt mycket varumärkesbyggande aktiviteter. Men som vi är inne på också, Häxan som symbol, det är ju till och med en städkvast i logotypen till exempel. Så det finns väldigt, väldigt mycket att vinna på internationellt att komma ut med en rolig storytelling om varumärket, historiken. Om, som vi var inne på med Alexander Lagerman, folk älskar ju en storytelling om varumärket. Och så symbolen och det här med jordnära och hållbara helt enkelt. Och det som är intressant är ju att det här grundreceptet som Häxan har då, silver- och metallputsen, som är från 1913, som alla tror, så det luktar ju lite starkt, så är ju liksom det man förknippar med varumärket, att det medlet är alltså hållbart. Så de lyckades utveckla ett rengöringsmedel 1913 som vi kan få certifierat idag. Ja, det är fantastiskt. Ja, helt otroligt. Ja. Inte för att man ägg, och nu frågar jag, vad är det som är svårast? Nu kommer nästa så här, vad tror ni kommer vara mest naiva inom? Vad är det ni tror kommer vara lätt och där ni kommer fejla? Men jag tror generellt sett som entreprenör så måste man vara lite naiv. För att alltså, allt handlar om att, i vårt fall till exempel, att bryta normen. Jag menar, denna bransch är ju dominerad av stora aktörer som har funnits i väldigt, väldigt många år. Och väldigt, väldigt etablerade. Så att vi försöker göra något helt nytt, att det är banbrytande just att liksom göra en hållbar premiumprodukt i ett kommersiellt pris där och ta en ny, man kan säga, marknadsposition där. Så jag tror definitivt liksom så här, att man måste vara lite naiv och våga för att liksom ta klivet in som en entreprenör där. Sen tror jag också det handlar om att i vårt fall i Sverige, vi använder Sverige som pilotmarknad, vi har testat oss fram. Alla grejer har inte fungerat och kommer inte fungera, men vissa delar har vi hittat rätt på till exempel. En stor del som vi har liksom underskattat till exempel var ju att när vi relanserade Häxan var att vi trodde väldigt mycket på de här vardagsrengöringsprodukterna. Och de säljer. Men man ska inte underskatta arvet. Metall- och silverputs där. För oss var det en produkt som var sällan köpt. De var där mer ur klassisk och originalet där. Men detta fenomenet ökar i Sverige. Det såg inte vi riktigt framför oss där. Som Micke var inne på tidigare, där man bör ta hand om sina ägodelar. Man vill minska massförbrukning av sina ägodelar och dylikt. Man bör ta hand om sitt hem helt enkelt. Så vi ser en stor efterfrågan på våra kärnprodukter som vi kanske underskattar i början där. Och även specialprodukter den äran. Jag nämnde tidigare Etika bikarbonat eller universallösningar. Och att det ena inte utesluter det andra, nej. Precis. Utan att ni förespråkar naturlig användning av andra produkter också. Och det är väl som alltid med allt det man gör är att man är lite väl optimistisk med tid. Att så här, det ska gå så himla snabbt, men det här är ju en väldigt traditionell bransch. Vi har aldrig tidigare verkat i en så traditionell bransch. Att det är så här, det är ett inköpsfönster i oktober och du kommer ut i butik i mars. Så bara,
För oss är det så här, oktober till mars, vänta här. Vi har ju liksom hunnit göra om företaget 5 gånger på de här 6 månaderna. Mm. Och vi kan bygga display i alla butiker om 2 veckor. Så att den tid, en traditionell bransch som har sina viktiga datum är inte helt rätt att verka. Alltså jag har ju försökt luska lite om er och det är ju jättelätt att hitta en massa vilka olika bolag du har engagerat i på olika sätt. Och ni har ju engagerat i samma bolag. Jag har inte lika lätt hittat om det, men vad erfarenheter ni har sen tidigare resor. Vad tar ni med er och berätta lite om det? Vad är det som är bra att ha med i framtiden här med Häxan? Nej, men det var allt det man trodde man skulle ha med sig var, visar ju sig inte vara viktigt. Nej, och det är väl som allt man gör att man tror att det kommer, men det är liksom det man tänker och planerar tycker jag ofta inte riktigt blir så. Man måste vara snabb på att anpassa sig och förändra sig liksom. Mm. Men definitivt det vi har tagit med oss tillsammans är hur man skapar för paketeringen. Paketeringen och får ut paketering så att konsument, så att det blir attraktivt för konsumenten. Precis. Okej. Ja, för det var manchester, det är strumpor och det är en massa olika grejer. Vad är det, liksom, om vi ska vara lite specifika, vad internationaliseringsstrategin här framöver? Vad plockar du med dig från strumpresan in i Häxan? Nej, men ett så är det att du måste ju bygga liksom, varumärke, design, effektivitet. Mm. Liksom, har du inte en produkt som är drottning liksom, på något sätt, som är Häxan, så går det ju inte att sälja någonting. Så du måste ju ha en bra produkt som ser snygg ut och så folk vill ta. Det vet vi ju. Sedan tror ju vi på att den modellen vi håller på att bygga är att skapa ett häx-community, som vi ska kalla det. Och ett häx-community, det är ju personer som kan associera sig med varumärken, som har kunskap om inre och yttre städning. Det låter lite flummigt. Ja. Och som gärna, men det är liksom kunskap och inre städning och det bygger med det här med ritual och må lite bättre och hur får man ordning på saker och ting. Liksom att så här, man vill dela sin kunskap om det sen är ett naturligt städtips, hur man blandar bikarbonat och ättika, eller hur man använder vårt putsmedel med en viss typ av trasa, eller hur man ställer en kristall för att få rätt energi i rummet. Det är någonting som vi kan bygga ett häx-community på. Och anledningen att det är så pass viktigt för oss också är att Häxan är ett väldigt folkligt varumärke, framförallt i Sverige. Så vi har en bred målgrupp, både i storstäder och ute i landet. Och den här communityn hjälper oss att vägleda oss till vem är vår kärnmålgrupp som vi ska rikta in oss på, på kort och lång tid. Så det blir det mer ongoing konsumentundersökning. Precis, ner den här breda målgruppen till en konkret, man kan säga, target audience. Framgångsrika varumärken måste ha en dialog med sin konsument. Så det blir ett häx-community. Så då har du ju det som en stolpe liksom utöver produkt. Sedan har du ju liksom 3 delar som vi satsar på som är vår modell. När man har en modell kan man gå på export. Vår modell är ju e-handel. Att vi kan lyckas få ett förändring att konsumenter beställer rengöringsmedel hem. Varför ska du gå till en butik och köpa om och om och om samma rengöringsmedel när du egentligen, eller samma diskmedel? Precis. Otympligt tungt. En produkt väger nästan 1 kilo. Så att det är liksom ganska förlegat att gå och bära hem sånt här när man kan få det till dörren helt enkelt. Så det är ju liksom egen e-handel och jobba med e-handlare på marknaden som kan återsälja våra grejer. Så e-handel, det handlar om ett beteendemönster för tiden. Och sedan har du det vi har som retail, det är alltså en egen butik. Som då kan ses som ett skyltfönster till varumärket för konsumenten att möta varumärket fysiskt. Kan du lyckas ha en fysisk butik som inte går minus, så har du ju en betald reklamplats. Precis. Så det betyder att om du har en butik som inte går minus kan du ju multiplicera den på marknaden. Då har du ju gratis skyltfönster i köpcentrum, gallerier, var folk kan gå in och fråga en städexpert hur städ är. Och sen kan köpa en vara eller börja skriva upp sig på en subscription för produkterna. Så det är e-handel och egen retailverksamhet. Och sen sist, där var man säljer rengöringsmedel i hos återförsäljare. Starka återförsäljare, dagligvaruhandeln, var folk faktiskt går och köper produkter för, till vardags. Och kunna visa att man kommer in på hyllan, man får marknadsandel på den hyllan. Gentemot de andra konkurrenterna, så att vi kan konvertera någon som köper de klassiska, vill köpa mer hållbart och är beredd att köpa vårt rengöringsmedel. Och så har ni dialog med kunden kontinuerligt under tiden och se vad de gillar och inte gillar. Men hur kommer det se ut? Och det kommer blir ni göra 4 ben. Det internationellt och det också? Blir 4 ben. Ah, och då, du sa 3 innan. Nej, jag sa, men vi hade community. Men community, retail,
e-handel och sen återförsäljare. Har du dem så har du ju ett tak, en pil upp. Det är ju export. Mm. Då har du ju modellen för hur du ska gå utomlands. Då vet ju vi att den fungerar med lokal produktion, hållbara rengöringsmedel och så här tar du ut det på marknaden. Och då tror vi att vårt sätt att komma ut är att hitta en internationell partner. Som jobbar på den marknaden, en tysk distributör, tillverkare eller någonting som jobbar med rengöringsmedel idag och säger så här: det här är vår modell för att bygga ett rengöringsmedel på din marknad. Som känner den lokala marknaden. Som känner. Precis, och så om man går tillbaka till din grundfråga, liksom, hur man skalar detta. Då är ju det här, vi tror väldigt mycket på att hitta lokala partners. Man ska inte underskatta lokal kännedom, lokala efterfrågningar och framförallt relationer med starka partners. Så att säga. Det är väldigt lätt att förblinda sig att försöka gå vertikalt från dag ett. Men det är väldigt svårt och väldigt kostsamt. Så, att säga. Så vi tror väldigt mycket på att hitta starka partners åt oss. I kombination med lokal produktion. Och du sa kostsamt. Liksom. Hur tänker ni runt hur ni ska finansiera det här? Liksom... Nej, och hittar du en lokal partner så står ju de för tillverkning och lager och försäljning. Mm. Och då blir du ju av med det där likviditetsproblemet. Mm. Och det är ju det som vi måste ta oss igenom på den svenska marknaden. Är att kunna lyckas med de här fyra benen, klara likviditeten för det. Och när vi har bevisat det, hitta en svensk partner som kan ta över vår försäljning i Sverige och Skandinavien. Mm. Så att vi kan börja skala vidare och hjälpa den andra lokala partnern, om det är Tyskland eller USA. Mm. Och lägga vårt fokus där. Mm. Och på det Hex-community som vi bygger. Ja, det är så coolt. Alltså man blir ju sugen på att vara med i communityt nu på en gång. Ja, men nu jag kommer hem och städa hela helgen. Alla häxor är välkomna. Ja, verkligen. Ja, men e-handeln är mycket fokus nu, eller hur? Absolut. Ja. Jag tror vi, när vi relanserade varumärket förra året så var vårt fokus framförallt butiken. För att bygga varumärket, bjuda hem konsumenter till häxan. Visa upp vad häxan stod för tidigare och vad det står för idag. Framförallt att man är naturnära, hållbara och att vi har gått till 24 produkter. Mm. Och jag tror vårt steg därefter var ju återförsäljare. Vi har bundit ett starkt partnerskap med många starka återförsäljare i Sverige, både digitalt och fysiskt. Det steget vi går in i nu är ju framförallt e-handeln. För att knyta an med konsumenten. Dels med, vi var inne på det tidigare, lite abonnemang, men även inspirera, ge städtips. Hur städar man? Med vilka produkter och var helt enkelt. Där. Det är lätt att bli hemmablind och utgå från att alla konsumenter vet hur man brukar alla produkter. Men där ska man vara tydlig och göra det på ett roligt sätt helt enkelt och informativt. Mm. Och jag vet att precis städprylar, alltså rena kvasten eller vad det är nu är man använder. Precis. Det har ni också och det är ett kommit steg in lite mer. I den delen. Dels just det där vad vi insåg ganska snabbt är liksom när vi börjar framförallt utbilda konsumenten hur man brukar produkterna. Ja, då kommer ju en skurtrasa eller en fogborst eller en diskborst in i det. Mm. Och där såg vi ganska snabbt att de produkterna, de har vi till exempel adderat i butiken och vi har även nu släppt dem på sajten till exempel. Att man slår ihop bruksprodukter med våra rengöringsprodukter. Har ni någon sån här målbild av att så här, det här är den ultimata användaren av häxan ute i världen här om 3 år? Hur kommer den kvinnan eller häxmannen se ut då? Nej, men har en öppen, öppen städskrubb hemma där det är häxmörker. Jag tror, som svar på den frågan, så tror jag att vår vision med det är ju framförallt refill-delen. Är ju väldigt, väldigt stor. Vi ser att den efterfrågas väldigt mycket i butiken. Mm. Vi laborerar just nu hur vi kan få ut det fenomenet till våra återförsäljare och vi tittar även på konsumentprodukter. Så just refill-delen tror jag att det är en del som kommer att komma i framtiden med. Dels för att minska sitt plastförbrukning där. Och till kunna tillhanda liksom en påfyllning på hemmaplan. Och att vi kanske är mer mogna för det nu, för det var ju för några år sedan med paradiset, alla butiker liksom, man skulle fylla på havregryn, men det funkar ju inte då. Men nu är det ju kanske mer moget. Det funkar till en viss del av målgruppen, så att en del, men jag tror att vi kan förpacka det på ett sätt så att påfyllnaden inte riktigt blir heller i butik, utan du har påfyllnaden hemma. Mm. Alltså maximera ditt inköp, förminska ditt avtryck. Och tänk om ni kan vara en del i att utbilda och verkligen göra att det här blir ett movement i städbranschen och sen i andra branscher. Då är alltså, ju... Syftet med community är ju att engagera rätt målgrupp. Det är, engagera. Och det är också butiken har också att engagera konsumenten, att ge dem en upplevelse. Mm. Vet ni vad? Klockan är 20:30 eller 29:00. Och ni har inte ens ätit några häxkakor. Inte så snabbt. Det gick så himla snabbt. Jag har miljoner frågor kvar. Mm. Men man får väl kanske gå med i ert community då. Gå förbi butiken och hoppas att ni är där. Och absolut. Liksom... Ja, butiken på Götgatan 21. Så väldigt välkomna förbi. Och labba med vårt
roliga produkter. Ja, det kommer vi verkligen göra. Och, ja, tack snälla för att ni inledde den här serien så himla, himla bra. Tack själv. Ni får ju lyssna på de kommande tre ni är med sen. Och ni som har lyssnat här, hoppas ni, eller tittat också, ni kan göra det efter om och om igen och sprida till andra som är intresserade av det här. Gå med i LinkedIn-gruppen Stockholm Global, det är där all info om alla aktörer och hur det finansieras finns med och så. Och det kommer info om alla kommande arrangemang. Så in där, STHLM Global, inte Stockholm utan STHLM. Har du fattat? Ja, precis. Got it. Exakt. Tack. Ja. Tack så mycket. Tack. Tack snälla. Tack själv. Tack.